Bröllopstårtan står nu färdig och klar för brudparet. I Bernadotte-galleriet ni ser alla porträtten på tidigare Bernadotter som omger brudparet. Och här hälsar bruden och brudgummen på mästarna bakom tårtan. Det handlar om hovkonditorn Günther Körfer som till sin hjälp har då Maria Grave, Jenny Elmefors och Mattias Ljungberg och Konrad Tyrsén. Och här står Günther då och förklarar kanske lite hur han har tänkt, men de har ju smakat på den flera gånger. Det är en gåva ifrån Sveriges bagare och konditorier här, så att det här är något som inte belastar bröllopskontot.